Och här kommer ju Columbus själv. Ja, tjena, tjena. Ja, hej. Du, jag har en fråga att ställa dig. Var det bra? Ja, det går jättebra. Vart har du varit alla dessa år? Ja, du, jag var ute och West. Okej. Okay. Men ska du inte ställa fler frågor? Nej. Ja, men alla dessa år du har varit ute och rest, vad är ditt enda mål med det här? Ja, det främsta målet var för att hitta en snabbare väg för handelsfartygen till Indien. Okej, men vart hamnar du då? Ja, du vet, jag hamnar i ett okänt land. Ingen hade varit där förr. Jag träffar ju så kallade indianer. Jaha, men vad är det för något? Det är indianer. Ja, okej, jag har aldrig hört talas om det. Ja, och du hade 3 gigantiska skepp när du for ut. Vad hände med dem då? Ja, du vet. Det som jag åkt. Ja, men dina 3 skepp som du åkte med. Vad heter de? Ja, det som jag åkte på heter Santa Maria. De andra skeppen heter Nina och Pinta. Pinta gick sönder, så ni fick stanna på Kanarieöarna. Och reparera alltså. Ja, okej. Men detta okända land, hur var det? Ja, det var en massa konstiga, ja, indianer. Ja, de målade i ansikt och... Ja, då. Ja, men var de otrevliga eller var de fientliga? Ja, först blev jag tillfångatagen. Det var ju lite så småläskigt. Men sen kom vi lite överens. Lite. Och de släppte dig lös alltså? Ja. Jag åkte dit 3 gånger till efter det. Ja, så du är alltså stammis där då? Ja, man kan väl säga så. Har de krog där? Ja, nej. Nej, fan, riktigt jävla skit bara. Ja, men då vet vi att du är hemma. Eller hur? Jag är hemma nu. Ja, men alltså, ja. Tack för mig. Tillbaka till stugan. Overcome, thinking about it, laughing and running, hey.
berätta för kameran vad ni håller på med just nu. Vi håller på med grupparbete. Det är 7 grupper.